Pernilla Lindberg, på plats för Svenska Parasportgalan 2019. Hur är känslorna i kroppen, hade du sagt? Det är väldigt spänt. Varför då? För att jag är nominerad till årets kvinnliga paraidrottare. Hur stort är det, hade du sagt? Väldigt stort. Du hade ju ett fantastiskt år, en fantastisk säsong. Kan du berätta lite kort om hur du tyckte din säsong förra året var? Ja, det var jätteroligt. Vad är det du har utvecklat i simningen som liksom blommade ut då förra året? Ja, det är väl lite teknik. Ja, det är allt jag kan säga. Vad har du för förväntningar på kvällen här i Stockholm? Jag har inga höga förväntningar om jag ska vara ärlig. Tror du att du kommer kamma hem priset som årets kvinnliga idrottare? Ja, man hoppas ju alltid, men jag vill inte ta ut någon seger i förskott. Tack så mycket, Pernilla, och ha en trevlig kväll. Tack så mycket. Strålande. Tack.